God kväll, vi drar igång medan de som står kanske finner en sittplats eller lutar sig mot en vägg. Och detta för att vi ska ha ett samtal här ikväll och vi vill ge utrymme för det. Och det är en utställning vi öppnar här nu som heter Ett gott hem för alla. Och den kan tyckas för oss som jobbar här på museet som att ja, den är ganska liten yta. I alla fall om man jämför med den Olaf Eliasson-utställning på övre planet. Men den är stor till sitt innehåll. Den verkar i flera dimensioner. Och har också en väldigt, väldigt intressant historia att berätta. Som är en historia som bär in i vår framtid. Jag heter Ann-Sofie Noring, vice museichef. Och jag lämnar över mikrofonen till Daniel Birnbaum. Tack Ann-Sofie. Ja, jag är glad att se Alice Bah Kuhnke här. Det är verkligen fantastiskt att du fick tid till det här. Vi har personer här som ska tala, men också många i publiken som vet så oändligt mycket mer om denna bitvis svåra historia. Så jag vill inte stjäla tiden alls från någon, utan jag vill egentligen bara säga tack till alla som jobbat med den här utställningen. Och det är hos oss Fredrik Liv och Sere Laven, vars film kommer visas här imorgon eftermiddag. Och jag är väldigt glad över att den får visas här och ni kommer ha en diskussion då också. Katrin Lundqvist jobbar hos oss som intendent och kommer leda samtalet. Jag säger bara hjärtligt välkommen och tusen tack för denna jätteintressanta utställning. Ja, det är väldigt roligt att så många har kommit. Välkomna hit allihop. Det finns lite mer stolar tror jag. Gör det? Nej. Då får det bli så här just nu. Den här utställningen som ju öppnar alldeles precis ikväll och som är kurerad av Fredrik Liv och Laven Motadi tillsammans, den handlar ju inte specifikt om romers liv i sig och deras kultur och historia, utan den handlar snarare om svenskarna och vårt förhållande till romer och svensk politiks förhållande till romer under 100 år, från 1914 fram till nu, 100 år. Och för 100 år sedan, eller lite mer än 100 år sedan, så kom lagen om intresseförbud för zigenare till, som i praktiken betydde inreseförbud för just romer till Sverige. Och sen så sträcker den sig ju ända fram till det här registret som avslöjades 2013 i Malmö hos Malmöpolisen, blev offentliggjort. Och det registret kommer ni säkert alla ihåg. Jag vill höra med er inledningsvis hur ni har resonerat er fram till att göra utställningen tillsammans. Och hur ni kom fram till den här tematiken som den innehåller. Tack, Katrin. Och först och framförallt tusen tack, Laven Motadi, för att du är här och för att du har velat jobba med oss. Det har varit ett sant nöje att få arbeta tillsammans med dig och med din briljans och din fantastiska kunskap. Så tack tillsammans. Till att börja med. Tack. Och tack alla som har kommit hit. Och jag vet också att det finns familj här till båda de fotografer som är centrum för den här utställningen. Och som själva naturligtvis tyvärr inte längre kan vara här med oss. Men tusen tack för allt stöd som Björn Langhammers brokiga familj har på olika sätt bidragit med och gett oss. Och varmt välkomna hit alla som har haft en varm och har en nära relation till både Anna Rivkin och Björn Langhammer. Ja, hur började detta?
Det började, alltså våra samtal började i och med att att Laven började frekventera museet vid olika tillfällen för att titta på Anna Rivkins bilder och studera dem i arbetsprocessen med både bok om Katarina Taikon och sen också den film som du gjorde eller har gjort, som precis har öppnat, som du gjort tillsammans med Geller Tamas. Och vid något av de där tillfällena så började vi prata om de här bilderna av Anna Rivkin som då finns i vår samling och hur de ligger i magasin och hur man på något sätt kunde aktivera dem, inte bara som en del av filmen och som en del av boken, utan också här på museet, här där de finns i sin fysiska form, och bygga någon slags utställning med det. Och sen så ledde du oss till Kungliga biblioteket för att titta på Björns bilder som inte jag kände till sedan tidigare, men som du också hade studerat. Och där någonstans så var det väl ganska tydligt och klart, tror jag, för oss båda att vi hade kärnan till utställningen redan färdig. De här två bildarkiven, de stora bildserierna med samma motiv, om man får kalla det det, romskt liv i Sverige, men från två olika tidpunkter och tagna ifrån två olika perspektiv. Anna Rivkin 1954-55 i samband med en reportageserie som hon gjorde i tidningen Vi med Ivar Lo-Johansson. Alltså en berättelse ifrån det svenska majoritetssamhället om romerna. Och 10 år senare Björn Langhammer som en del av den romska gruppen, berättandes inifrån. Hans bildserie heter Rom, Sam, vi är romer. Ja. Ska jag lägga till någonting? Precis, det här är ju bakgrunden. Först och främst vill jag säga tack att så många har kommit. Det är jätteroligt att se er här. Jag kom som sagt i kontakt med Anna Rifkins samling i och med att jag var intresserad av att forska i och gräva runt Katarina Taikons gärning. När Fredrik kom upp med den här idén så berättade jag också för honom om Björn Langhammers bilder som nu alltså finns på Kungliga biblioteket. Och det som vi tyckte var intressant med att lyfta fram de här två bildsviterna handlar om det som hände kanske egentligen mellan 50-talet och 60-talet. Anna Rifkin kommer ju möter roms liv i Sverige när romer fortfarande bor i läger, i husvagnar, i tält, när man inte har fått tillgång till den svenska skolan och när det rent allmänt generellt i samhället finns en stark diskriminering mot romer. Björn Langhammers bilder är tagna så 10 år senare och skildrar någonting annat. Nu står man alltså på tröskeln från, kan man säga, lägergetto till lägenheter. De romska barnen har fått igång skolutbildning. Man har också efter stort politiskt arbete fått till vuxenutbildning för romer, alltså för de vuxna romerna. Och den här bryggan mellan Rifkin och Langhammer tyckte vi var jätteintressant för att det skildrar en stor och omvälvande tid. Det är en jättespännande epok och någonstans kan man också säga att där vi idag möter då Björns bilder så har den stora förändringen skett. Det vill säga romer har erövrat din egen röst och också genom det sina medborgarrättigheter. Och det tyckte vi var jättespännande att de här bilderna som liksom var för sig låg och levde i arkiven, att ta fram dem och tänka kring vad som faktiskt sker i Sverige mellan 50- till 60-tal. Mm. Vi hittade också, kan man säga, ganska fantastiska korrespondenser tidigt i de här två bildserierna. Man kan se bilder på till exempel en ung Katarina Taikon i Anna Rivkins bilder. Hon står utanför Kungliga biblioteket, den plats där hon sätter igång sitt arbete, kan man säga. Och sen 10 år senare, längst fram i demonstrationståget eller i möte med Tage Erlander arbetandes för rättigheterna, projektet som hon satte igång i full blom och i fullt arbete. Och man kan också i Björns bilder, som du säger, skönja resultatet redan av det arbetet i bostadsfrågan
frågan, utbildningsfrågan och så vidare. Så gå gärna, se dem var för sig, men gå också gärna emellan de här två bildsviterna och titta på hur bilderna korresponderar, förhåller sig i förhållande till liknande tematiker eller liknande motiv i jämförelse med varandra. Mm. Vi, här på Moderna Museet känner vi väl till Anna Rivkins bilder, för vi har ju dem i vår samling, och det var en stor utställning med hennes fotografier här för drygt 10 år sedan. Då bland annat en del av de här bilderna visats också. Björn Langhammer är ju inte lika känd på museet och har inte visats, vad jag vet, i någon utställning här tidigare. Vill ni berätta något mer om de här två fotograferna, om likheterna och olikheterna mellan dem, förutom att de verkar i två olika decennier, eller bilderna är från två olika decennier? Absolut. Björn Langhammer alltså var en fotograf som gick på Christer Strömholms fotoskola. Och han var gift med Katarina Taikon, och de två arbetade nära varandra, alltså från det att Katarina Taikon började skriva då i början av 60-talet ända till början av 80-talet. Och det finns ju många här inne som är familj med Björn. Björns dotter finns här, en av Björns nära vänner, Hans Kaldare, så här också säkert någonstans. Ni får jättegärna fråga och prata också med alla här som har en direkt koppling till Björn Langhammer. Hans bilder kan man säga blev centrala för att lyfta fram hur livet såg ut för romer från tidigt 60-tal och framåt. Hans bilder finns bland annat i Taikons debutbok Zigenerska, i hennes senare reportagebok Senare är vi, och de arbetade också väldigt nära med Katitzi-böckerna. Det finns också en jättespännande tidskrift som Bernt, du var med och gjorde, Björn förstås, Katarina och Rosa Taikon och flera andra, och den tidskriften heter Zigenaren, och den blev så att säga ett forum, en plattform för att få ut de här frågorna och diskutera och debattera och opinionsbilda kring liksom hela läget. Och Björns bilder finns med också där, och han var jobbade också formmässigt, alltså med själva tidskriften. Och Anna Rivkin känner ni ju många av er säkert, precis som Katrin sa. En kort resumé kanske ändå på sin plats. Hon är född 1908. Hon migrerade hit tillsammans med sin familj från Vitryssland, Belarus, 1915-16. Ungefär startade sin fotoateljé 1928 här i Stockholm. Och började egentligen som porträttfotograf kan man säga i ateljén, och genom den här ateljén så strömmade mängder av kulturpersonligheter som fick sina porträtt då tagna av Anna Rivkin. Många av de här bilderna är väl inbrända i folks medvetande och en del av vår kulturhistoria. Senare så övergav hon de här porträttfotografierna och också dansfotografierna som hon är väldigt berömd för att istället börja ägna sig åt reportagefotografi. Och det är här de här bilderna då kommer i spel. Hon börjar egentligen med en serie reportage som hon gör tillsammans med Ellie Jannes för tidningen Vi, när hon porträtterar samer uppe i Lappland. Och sen så reser hon runt stora delar av världen, Israel, Palestina, Kashmir, och tillsammans med Ivalo Johansson så gör hon då den här fotoserien 1954-55. Och hennes intresse för den romska befolkningen och att skildra dem med kameran, det måste man nog säga hänger ihop delvis med hennes egen bakgrund som migrant och som inflyttad i Sverige, och ett allmänt intresse också genom familjehistoriken säkert för människor i olika situationer och under vilka villkor man lever, att man är lika, naturligtvis alla människor lika, men också att vi har olikheter, att vi lever i olika typer av vardagar, och att skildra och spegla detta. En intressant likhet mellan Anna Rivkin och Katarina Taikon är ju faktiskt också att båda gör barn, alltså vänder sig till barn med sin konst. Katarina gör då, som du nämnde, Katitzi-böckerna.
efter en lång tjänst, alltså politisk aktivistisk tjänst, så börjar hon vända sig till nästa generation, får man känslan av när hon skriver de här böckerna. Och lite samma sak med också Anna Rivkin. Hon börjar porträttera barn i olika delar av världen. Det blir, tror jag, 13 eller 19 böcker till slut med barn från olika delar, från Holland, Sverige, Ellekari från Lappland, Sia från Kilimanjaro, en flicka från Hawaii, en annan ifrån Holland och Israel och Palestina och så vidare. Och det är intressant, tycker jag, just det där förtroliga med just barnen, och att böckerna är riktade till barnen som en utbildning, som ett sätt att invaga dem i ett framtida kommande arbete. Mm. Vi hoppas förstås att vi får många barngrupper som kommer hit också och kommer att se utställningen. Det är en otroligt viktig del av museets verksamhet, helt enkelt, att vända sig till de unga generationerna också. Längst inne i utställningen så är det ett bord som ni kanske såg, och det innehåller ju en rad information av olika slag. Där finns också en del av de böcker ni nämnde, bland annat Katitzi-böckerna som finns i nyutgivning ligger där inne, så man kan bläddra och titta lite grann i dem. Det finns ju också en folder som jag hoppas att alla har fått med sig. Och i den här foldern kan man läsa om hur ni har tänkt kring utställningen och hur uppbyggnaden är lite grann. Och man ser där inne ett tal också av Per Albin Hansson när han står och pratar om idén om folkhemmet. Och samtidigt ungefär så kom boken om svensk raskunskap ut. Och det är på något sätt den här dikotomin som ni bland annat bygger upp utställningen på, kan man säga, rent diskursivt. Eftersom här så har vi en politiker som är otroligt intresserad av att inkludera ett helt folk i en tanke om ett samhälle för alla, trygghet och bra och goda hem för alla. Men samtidigt så finns det rasbiologi i Sveriges historia som pekar på motsatsen. Vill ni utveckla det här lite grann, hur ni har resonerat kring det och hur det bär fram utställningens tematik? Mm. Ja, utställningen heter Ett gott hem för alla, och det är taget ifrån Per Albin Hanssons tal från 1928 då han talar om det som kommer bli hans folkhemsretorik. Ett gott hem för alla, ett samhälle som inte vet några kelgrisar och inte heller några styrbarn. Alla i en gemenskap, solidaritet, välfärd, alla de här nyckelorden. Och det är klart, när vi möter de här bilderna och tittar på de här bilderna, så frågar man sig utifrån sitt perspektiv som man har på Sverige och svensk historia, den kunskap man har, hur rimmar det vi ser i de här bilderna, svenska medborgare, med den här politiska retoriken som är så inetsad i självmedvetenheten som vi har som svenskar och om vår svenska historia. Och 1928, samma år som han ger det här talet då, så ger ju Herman Lundborg ut boken Svensk raskunskap i folkupplaga. Det är en folkbildningsprojekt. Och hans chef är Per Albin Hansson. Det är ett statligt institut. Och där kan man då läsa och förstå vad folkhemmet egentligen innebar. Han listar raserna som han anser finns i Sverige, och så säger han att det finns två raser till, och det är judar och romer. Men de beskriver han inte, de fotograferar han inte. Han skär av dem ifrån berättelsen om vilka som är det svenska folket som utgör folkhemmet. Och den där avskurenheten, den kan vi sedan följa i mängder av politiska dokument, lagar, utredningar, offentliga handlingar över stora delar av 1900-talet. Precis, och man kan också säga att de rasbiologiska idéerna, de lever väl kvar någonstans till liksom runt kriget och funkar liksom inte sen i någon officiell mening. Men tittar man också på det liksom Sverige som växer fram, alltså efter andra världskriget, när Sverige moderniseras och liksom välfärdsstaten byggs upp och alla de här stora reformerna som vi känner dem idag liksom genomförs, så ser man ju också så tydligt att mitt i hela folkhemsprojektet så finns det ju också en
utestängning, en exkludering och en diskriminering av en minoritetsgrupp i Sverige. Och det tycker jag också har varit så spännande när man alltså tittar på när man liksom närmar sig 60-talet, att det finns ju en helt uppenbar paradox alltså kring välfärdsprojektet, att å ena sidan så var det den här liksom framåtblickande progressiva tiden, å andra sidan så fanns det en helt socialt och politiskt accepterad rasism mitt i detta. Och jag tyckte att det var väl någonstans det också som ledde mig in i att titta närmare på Katarina Taikons arbete, för att det här var en sån, vad ska man säga, odokumenterad del av vår historia. Jag kan inte säga att jag kände till den här på något sätt innan, och jag kan inte heller säga att det här är någonting som vi får med oss, utan romernas villkor i Sverige som de har sett ut och deras utsatthet, det är inte direkt en del av vår nationella berättelse. När vi tänker på rasism så tänker vi att rasism alltid finns i Sydafrika eller USA. Men tittar vi på vår egen närhistoria kanske genom det här kapitlet, så upptäcker vi något helt annat. Mm. Mm. Och om man lägger ett etniskt perspektiv helt enkelt på folkhemmet, om man inte har ett klassperspektiv utan att man tänker etnicitet istället, vad händer då? Vilken berättelse är det då som framstår? Mm. Så du inledde med att säga att det här inte är en utställning om romers kulturliv, och den utställningen den görs så fantastiskt bra på Forum för levande historia. Precis. Ska vi också säga, öppen tror jag till 12 december eller mitt i december ungefär, och kan med fördel ses tillsammans med den här utställningen. Naturligtvis finns det otroliga mängder romskt liv och romsk erfarenhet i den här utställningen, i alla de här bilderna. Men det vi har betonat för att också komplettera redan existerande utställningar är just den spegel som det här projektet, de här bilderna sätter upp mot oss själva, mot mig, mot vår historia, mot majoritetssamhällets historia. Vad berättar det om oss? De villkor och de sociala icke-rättigheter och rättigheter som de här människorna levde och lever under. Ja, det är roligt att du nämner den utställningen som nu är uppe på Forum för levande historia. Känner till den? Den som heter Vi romer. Jättespännande. Björn Langhammers utställning från Kungliga biblioteket mitten på 60-talet heter Vi är romer. Mm. Och det här är 50 år sedan. Så att jag tycker att det är också jättefascinerande när vi hela tiden säger så här: vi har ingen historia, vi har liksom ingen kunskap om det här, det är så svårt, det är så otillgängligt. Men jag skulle vilja säga att den romska erfarenheten har alltid funnits där. Frågan är bara vad man vill se. Mm. Mm. Det är bra att ni nämner utställningen på Forum för levande historia också. För vi har faktiskt, jag vet inte om ni har sett det, vi har tagit fram en gemensam folder för en rad olika institutioner i Stockholm just nu, eftersom det pågår projekt och program på flera olika håll. Det är både Dramaten och som gör en serieprogram. Det är Södra Teatern, det är Forum för levande historia och så den här utställningen då. Och filmen förstås som går om Katarina Taikon. Vi ska återkomma till den lite senare. Men jag ville fråga också, det finns någonting annat ni tar upp i den här skriften, och det är något som intresserade mig väldigt mycket. Det är hur det svenska samhället utvecklas under den här tiden när romerna får sina rättigheter. För ni beskriver att i texten att det svenska samhället blir starkare och rikare och välfärden växer, men för romerna blir det tvärtom. Hur kommer det sig? Vad är det för mekanismer som råder? Ja, det är en utveckling som sker kan man säga från 40-talet och framåt. Alltså, den familj som till exempel då Katarina Taikon kommer från hade kommit från Ryssland runt sekelskiftet, och de var både musiker, hantverkare, smeder, och Katarina Taikons pappa var den första romen i Sverige som började med tivoliverksamhet, och han var entreprenör och väldigt också själv konstnärligt lagd. Och de yrkena som de familjerna och de släkterna hade, de var väldigt efterfrågade i Sverige. Man var så förtännare och kopparslagare och
arbetade och försörjde sig på det sättet. Från 40-talet och framåt, så med hela moderniseringen, när till exempel aluminiumet kommer och man inte längre gör de här kopparkärlen och tivoliverksamheten går ner. Människor går inte lika mycket på tivoli som förr i tiden. Det betyder ju då att väldigt många människors villkor förändras. Man kan inte försörja sig på de yrken som man tidigare har haft. Och det här ställer ju till stora problem naturligtvis, för att när romer då sen, när det inte finns någon anledning till exempel för att resa, för att det var så man försörjde sig, man kom till en plats och erbjöd sina tjänster och liksom förtännade åt de stora bagerierna, hotellen och så vidare. Och när man slutade med det, då betyder det att när man ville bli bofasta så fick man inte bostäder, och de här liksom lägren uppstod som om ett slags liksom permanenta getton. Mm. Och det är här som det blir så problematiskt, när samtidigt då som man liksom inte längre kan försörja sig på de traditionella yrkena, så skärs man också av från hela välfärdsstaten. Och där så börjar en fattigdom växa. Alltså romer i Sverige under så tidigare under 1900-talet har ofta varit självförsörjande och självorganiserade. Och nu förändras liksom hela basen för livet. Mm. Och det är det som då sker liksom från 40-talet och framåt. Mm. Och kan inte heller då, som en konsekvens av bostadsfrågan och en egen fråga i sig, ta del av utbildning och det som då är sättet att komma in i moderniseringen och istället in i det nya framtida Sverige, så man blir helt avskuren från det som då gör Sverige rikare, gör romerna fattigare. Så det finns många dikotomier, kan man säga, motsatser i den här utställningen som visas liksom hur det svenska samhället helt enkelt står i någon sorts motsatsställning till romernas väl och ve, trots att medborgerliga rättigheter drivs igenom av Katarina Taikons hjälp bland annat. Jag tänkte fråga dig lite grann mer om den, därför att jag såg filmen förra helgen och den är fantastisk, gratulerar. Den är otroligt viktig och bra film. Du är kanske den icke-rom i Sverige som börjar veta mest om romers historia och kultur, tror jag. Och jag tänkte höra med dig lite grann om det här arbetet som du har drivit. Du skrev först en bok. Den ligger också där inne på bokbordet. Och sen kommer filmen om Katarina Taikon. Hur känner du själv liksom? Vad har du lärt dig? Vad har du själv fått ut av de här kunskaperna som du har fått, antar jag? Det är ju enorma kunskaper du har vunnit. Du har sa själv att du inte kände till Katarina innan du kom i kontakt med något material, tror jag. Berätta lite grann, för att du är en rätt ung person ändå. Och, jag är ung. jag kom i kontakt med Katarina Taikon för 10 år sedan, och det var verkligen av en slump. Och det lilla jag läste då fick mig att vilja veta mer, och när det inte fanns så mycket mer att tillgå, det var då jag började liksom, titta vidare. Jag intervjuade till exempel Rosa Taikon för första gången för 10 år sedan, och det var så också hela liksom bokidén föddes. Så alltså för mig har både Rosa och Katarina Taikon varit ett sätt att närma mig på något sätt svensk historia, svensk kulturhistoria, svensk politisk historia på ett helt nytt sätt. Och det har jag tyckt varit jättespännande. Alltså det har gett mig personligen så mycket att till exempel bara att liksom titta på Stockholm genom deras ögon och deras historia har varit så otroligt givande och öppnat upp också, tror jag, för en helt annan liksom, nya lager och liksom nya perspektiv och mycket, mycket mer nyanserad historia och än bara kanske om man liksom på något sätt gick i den dominerande fåran, så att säga. Så ja, jag tycker att det har varit jätteintressant, men också självklart i det här, jag menar, så fort man börjar titta på svensk historia från ett romskt perspektiv, så kommer ju naturligtvis frågan om rasism och diskriminering. Och för mig har det varit ett alldeles eget, vad ska man säga, kapitel, för att jag tycker att växer man upp i Sverige idag
som jag gjorde då på 80-talet, så får man liksom inte med sig den här historien. Och jag känner att det är mycket där som vi har berövats, för att vi förstår liksom inte våran tid idag om vi inte fattar vad är det som har hänt i Sverige, hur är vi här och vilka har levt här och vilka berättelser kan vi berätta. Hur kommer det sig att vi inte har kunnat prata om de här människorna på det här sättet? Och jag menar, Katarina Taikon kan vi inte ens prata om. Alltså, att hon inte finns i liksom någon slags officiell historieskrivning, det tycker jag är helt förbluffande. Mm. Så för mig har det verkligen varit ett sätt att återigen närma mig liksom vår svenska historia. Mm. Så det är ett rent bildningsarbete som du ägnar dig åt på sätt och vis? Absolut, mm. Absolut. Mm. Fredrik, jag har en fråga till dig också, eller kanske till er båda. Jag, ingen av er har romskt ursprung. Du är svensk, så vitt jag vet, och det är du också, så vitt jag vet. Och jag tänker att hela tiden när man ägnar sig åt att beskriva och omfamna minoritetskulturer, så finns det alltid en risk för att man exotifierar, så att säga, och att man kanske kommer in på fel spår på ett eller annat sätt. Hur har ni resonerat och burit er åt för att undvika sådana fällor? Har ni haft någon metod? Har ni diskuterat det här under vägen? Ja, absolut. Och vi har diskuterat inte bara sinsemellan, utan vi har också diskuterat det tillsammans med Angelica, inte minst, och andra som kontinuerligt har gett oss feedback och råd och guidat oss genom material. Så. Och det är svårt. Naturligtvis är det svårt att berätta om någon annan. Men jag tror två saker. Dels så kan vi som arbetar här som intendent på museet, jag kan inte ha beröringsskräck från de här frågorna bara därför. Utan man måste också ta sig an de frågorna och försöka göra det i samarbete med de människor som kan, de människor som vet, och utveckla det här. För att göra det andra, att utesluta dem för att jag kan inte närma mig det här området, jag kan inte närma mig de här frågorna. Det är ju precis på det sättet som liksom historien är skriven fram tills nu, med ett utslutande, ett avskärande från den officiella historieskrivningen. Vi är Moderna museet, vi är statens kulturinstitution. Det är klart att vi måste ta oss an de här frågorna och försöka göra det på det bästa sätt vi kan och i de bästa samarbetsformer som vi har möjlighet att göra det. Sen så vill jag också betona att den här utställningen, den handlar i lika hög utsträckning, skulle jag vilja säga, om mig och min brist på historiekunskap om det svenska majoritetssamhället, som det handlar om romskt liv och romsk kulturhistoria. Så det handlar i mycket, mycket hög utsträckning om att sätta upp en spegel mot oss själva, mot det svenska samhället. Och det har guidat mig som metod också genom det här arbetet, att här, hur kan jag gå och tro, vad kan jag se, hur kan jag begripa det som man har trott sig förstå om Sverige i förhållande till vittnesmål av det här slaget och berättelser som vi får berättat för oss med de personer som vi samarbetar med. Mm. En sak som slog mig när vi pratade förut, det var ju att det här förbudet mot inresor för romer varade ända fram till 1954. Alltså det... Hur många är det som vet det? Nej, jag svenska visste skolungdomar inte det. Idag, att fram till 1954, 9 år efter att andra världskriget tar slut, så är det förbjudet för romer att korsa gränsen in till Sverige. Illegala flyktingar, om man tar sig hit, överlevande från koncentrationslägen i det tyska kriget under nazismen. Mm. Hur många vet det? Det är inte en historia om romer. Det är en historia om oss. Om den svenska historien. Mm. Fredrik, du har gjort flera utställningar på museet som jag tycker visar på ett stort intresse för sociopolitiska frågor överhuvudtaget. Det här är kanske den som är mest slående, men det har anats och setts i flera av utställningarna som du har gjort.
Tror du, och tror du också Löven, att det är så att vi kommer att se mycket mer såna här typ av format i konstnärliga framställningar och i utställningar och så vidare från och med nu eller i framtiden? Har ni något tankar om det? Vad är det som, för jag tycker att jag ser ett intresse hos dig specifikt. Jag har ett intresse. Jag tror att det intresset det finns. Alltså vi gjorde en utställning här som heter Efter Babel för inte så länge sedan i somras. Så den visade på ett historiskt perspektiv på museet så som det var på 60-talet. Och då saknades det minsann inte politiska initiativ inom konsten och inte på Moderna museet heller. Mm. Så det finns historiskt och jag tror att det kommer att finnas för all framtid inom konsten det intresset och förhoppningsvis också inom museet. Vi är ju ett statligt museum. Allt färre centrum för idédebatt och fria tankar finns i vårt samhälle. Vi är en sån plats och det är klart att vi som jobbar här som intendenter måste värna om den välsignade gåvan som vi har. Att få förfoga över en sån här plats i samhället att diskutera den här typen av frågor. Mm. Vill du lägga till någonting? Ja, så kanske vad gäller utställningsverksamhet så kan inte jag faktiskt säga så mycket, men jag menar, det är klart, jag håller på med saker som finns alltid i någon slags social kontext. Jag kan inte jobba på något annat sätt, så för mig är det på något sätt att en, vad ska man säga, naturlig metod eller ett sätt att uttaget liksom närma sig frågor eller saker. Mm. Men i dina kretsar tycker du att du märker att intresset växer hela tiden? För jag upplever det så nämligen att... Ja, alltså det är klart. Det har vi ju sett. Det finns ju, vi lever på något sätt i en tid med flera akuta frågor. Och ni vet ju alla vad jag pratar om. Så ja, jag tror att verkligen vår omvärld angår människor. Och jag tror att vi alla behöver liksom hantera och bearbeta den. Mm. Jag tänkte att ifall det finns frågor hos publiken så vill vi gärna förstås också ta... Där har vi en. Hej, hej. Jag heter Fred Taikon. Och jag skulle bara tänka på, utställningens namn. Det är verkligen provocerande. Ett gott hem för alla. Pratar jag om Per Albin Hansson som skulle skapa det goda folkhemmet. Där var romer aldrig inkluderade. Jag förstod inte när ni pratade om Lundborg. Vilka var det som var avskurna? Var romerna avskurna från historiebeskrivningen? Eller? Ja, precis. När han skriver den här boken, Svensk raskunskap, ja. Då listar han vilka raser, alltså det här är hans ord, som han anser finns i Sverige. Och då är det den nordiska typen som är dominant, men där finns vallonättlingar, samer och en rad andra. Men även romer var inkluderade i rasbiologin. Ja, men jo, absolut. Och men vad det jag som... bara ville ha sagt liksom, det är det att vi ska inte glömma att de man skapade, skulle skapa det här goda folkhemmet, så var inte romerna inkluderade och alla helst inte resande folket, där man gjorde stora övergrepp på resande folket genom att tvångssterilisera, lobotomera. Det gjorde man alltså i Uppsala. Ja, man får inte glömma den historien helt enkelt, för att vi kan ju läsa Maria Runses två avhandlingar om tvångssterilisering och tvångsomhändertagande. Jag tycker ändå att det är en förljugen historia det här med Per Albin Hansson och rasbiologiska institutet. Alltså sanningen ska fram egentligen. De gjorde väldigt stora övergrepp på romer och resande. Tack. Vill du kommentera ytterligare? Eller? Inte mer än att säga att det är precis det som är vår ambition. Att konfrontera den här historien. Titeln Ett gott hem för alla, citatet från historien, är naturligtvis ämnat att vara provokativt. Och utställningen består av, kan vi passa på att säga, det kommer vara svårt att se kanske när alla kommer gå in i utställningen, men det bygger på fyra moment. De två bildsviterna här till vänster om mig, eller om er,
Anna Rivkin och till höger Björn Langhammer. Sen har vi ett bakre segment som historiserar och beskriver och kontextualiserar de här bilderna. Och då bland annat en stor tidslinje, ett bord som berättar precis det som Fred berättar för oss om rasbiologi, steriliseringar, olika typer av lagstiftning. Och längst bak i fonden 15 stycken små klipp ifrån den film som har omtalats vid flera tillfällen här, som du och Geller Thomas har gjort om Taikon, som också kontextualiserar och ger sammanhang åt de här bildsviterna. Men utställningens syfte är att konfrontera bilden av att Sverige skulle ha varit ett gott hem för alla, precis så som Fred säger. Det framgår i texten. Jag skulle vilja lägga till här också att vi kommer att arrangera ett seminarium den 7 november, lördagen den 7 november. Då är Fred Taikon inbjuden, Hans Kaldaras, Angelica Ström som jag ser där borta, Diana Nyman som kanske finns här också, och Per Wirtén. Så vi kommer att hålla till i biografen här intill, och det kommer att filmas för UR, så det här kommer också att kunna ses över hela landet så småningom. Om det finns fler frågor så tar vi förstås gärna det. Annars så tänkte jag, ja, sen så kanske vi ska titta på mer på utställningen också, men vi tar de frågor vi har. Tack. Tusen tack. Jag såg filmen förra veckan eller någonting, och jag kände mig fett berövad på en fantastisk förebild som jag kunde ha haft om jag hade läst om henne i våra historieböcker. Och idag har jag med mig min son, och jag tänker så här, ska han också läsa historieböckerna som jag läste? När får vi se detta bli översatt till vår faktiskt liksom berättandes historia i historieböckerna? När får vi se det? För jag tänker så här, om han skulle läsa historieböckerna som jag läste, så kommer han vara fett mycket berövad på en fantastisk förebild. Nu kommer jag ju kunna berätta och läsa för honom, men när får vi faktiskt skriva om våra historieböcker där vi faktiskt inkluderar detta? En stor fråga. Ja, förstås. Och jag har ju inget bra svar på det. Det kanske är så att processer går långsamt, och det har skett en del, och att det finns hela tiden, det kommer hela tiden liksom verk, filmer, böcker, utställningar och så vidare som kan hjälpa oss att på något sätt lägga också ett större pussel. Hejsan, jag heter Seija Ketola. Jag har jobbat på 70- och 80-talet med romerna, men vi ska inte gå in på det, utan jag vill bara informera att det finns en historiebok nu som är alldeles färsk, som också Laven håller på och läser, och det handlar om romernas historia från den svenska tiden när Sverige och Finland är samma land, och till dagens datum. Så jag rekommenderar att ni beställer den hit och lägger på utställningen. Den beställer man från Atlantis förlag och kostar 300 kronor. Det är finska romernas historia från svenska tiden till. Och det är ju så att de finska romerna var ju i Sverige först. Så det är väldigt intressant. Och Diana Nyman kommer att representera finska romer då den sjunde. Så det var bara det. Tack för det tipset. Vi är glada för sådana tips. För vi har ju ett bokbord där inne som vi gärna vill fylla på med. Om vi inte har fler frågor nu, så låt oss gå in i utställningen igen. Och sen så har vi en bar här uppe ikväll, så vi kan umgås, mingla, ta ett glas där uppe också. Det är öppet ända till 23 i baren, så det blir en härlig kväll.